Ja, alltså, jag var i Leif G.W. Persson då. Så lät jag väl för fan ändå inte, eller? Jag såg det så ut i mitt huvud. Du såg att det var pisskort, va? Ja. Ska vi dra en tusing på Whippet? Ja, vad fan, vad tusan! Nej! Så där som gott om folk om, då kör vi runt och runt och runt och runt igen i ring. Stunt Formel 1 heter det här. Åh. Så att det läktar det där. Det läcker. Läckert. Det är läckert. Det är läktare utan sittplatser. Sjukt. Ja, ja, men dessa tider och så vidare. Då kanske man inte kan riktigt kalla det för läktare. Vad trevligt det hade varit med Emmerus här, känner jag. Ja, eller en Formel 1-bil. Ja, det hade varit mysigt. Det har jag aldrig kört faktiskt i GTA. Va? Mm. Då ja, måste vi lösa det. Figgen! Vad är det? Vart är du? En långt bak, jag har inte fått krocka någon. Jag valde nog ett varv för mycket, tror jag, känner jag. Det var ju 10 standard, då var vi 3. Ja, jag tänker att alla av alla GTA... Du duttade ner den extra där sen. Ja, jag gjorde det. Av alla GTA-race som vi kör så är nog de här... Med så här skarpa kurvor, så här ofta, de tråkigaste vi kör faktiskt. Tycker du det? Jag tycker de är roliga. Vänta, gud vad jag inte blev chockad att du tyckte helt olika. Ja, men de här är så tekniska race tycker jag är roliga. Jag blev faktiskt inte chockad alls, softis. Det är inget kul att bara köra rakt fram. Whippet blir inte chockad, fast i GTA. Fast i GTA. Jajamän. Woohoo! Inte bråka. Det var faktiskt inte jag som bråkade den här gången. Det var Softie som försökte vara teknisk mot mig. Ja. teknisk foul. Ja, det var nästan till det. Det var väl jävligt onödigt. Tyckte det var roligt. Det tycker du, ja. Ja, men det var lite av mitt mål att få fram Figgen. Den Figgen, det räcker du. Ja, ja. Den här kurvan är jätteskarp. Ja. Fan, jag fick ont i foten till och med. Oj. Ja. Det är för jävla synd att vi inte kan ha på ketchup här. Fast. Det hade varit roligt. Fast vad skulle du göra för skillnad? Känner du? Inte jättemycket, va? Kliar du dig precis med skägget i micken? Du pratar med mig, antar jag. Nej, Figgen och hans tomteskägg såklart. Ja, nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, jag pratar inte med Figgen och hans tomteskägg, för han nej. Har inget tomteskägg. Nej. Eller jo, en tomteskägg har jag. Den var 2 år och nyfödd, fast det är man inte när man är 2 år. Nej, då är man 2. Det är 2 år sedan man var nyfödd. Hade du fått betyg i biologi? Ingen vidare. Oftast har man ju inte skägg när man är 2 år. Eller är man inte nyfödd heller. Figgen är konstant 2 år skäggmässigt sett. Det är faktiskt. Nej, nu börjar när man är 13-14, tror jag. Asså, är det så? Ja, jo. Jag måste ju raka mig... Moppemurs incoming. En gång i månaden. Nej, moppemurs har Figgen redan haft. Det har jag faktiskt. Har det? Den syns ju rätt inka. Ja, det hade förra året. Åh, jäklar! Det skulle jag vilja se. Mm. Nej, är det sånt skägg? Som är lite så här... Änglalikt. det är så jädra blont så att det glimrar till lite i... Det är väldigt ultrablont. Ja. Det glimrar till lite i solen, så att säga. Åh, oh, fint. Det blir lite så hade Twilight. Jesus haft skägg så hade det sett ut som mitt. Du bara glittrar. Figgen är en ängel fast i Minecraft. Mm, exakt. Fast IRL. Ja. Hashtag pranked. Äckel. Whippet äcklig fast inget, ja. Man bettar ju på Whippet, va? Jajamän! 1000 spänn! Cash in! Nej, men gott folk, så var det tydligen ett rundkursrace igen här. Mm. jag tror alla heter rundkurs. Jag har inte sagt något. Sluta nu! Det är din sjuka hjärna, inte min. Jag hörde det. Vad fan gör du, Softis? Nej, men racear. Fast det är GTA. Fast det är GTA. Oh! Nej. Nej! Så åkte jag ut ändå! Nej! Fan, jag stannar ju där. Jag såg ju Figgen kom med slipstream där. Jag vet ju vad han har på agendan. Ja.
Fy fan, vilket race! Ja. Fy fan, vad kurvor! Sjukast ever! Sjukast racet ever. Ja, men nästan i alla fall. Ja, det. Kör utan figgen. Nej, nu är det du som ligger ett. Oho, wow! Är det den nivån nu? Ja, alltså? Är bettat på softis? Är det den så har du aldrig tänkt förut, figgen. Nej, det beror på vem jag bettar på, men jag bettar ofta på softis. Ja, men vad fan... Är det 600? Ja, är det för 600 spänn? Ja. Ja, figgen. Ja. Gör du detta mot mig? Gör du detta mot mig för 600 spänn? Det är faktiskt 6000 in-game pengar som är kronor, fast det är 600 dollar. Det är det faktiskt. Fan vad jag förlorade där. Ja. Det tråkiga var att du petade ut mig en meter innan checkpointen och jag fick den inte. Jag petade ut dig. Nej, det var figgen. Nej, det var jag. Ah. Jo, ja, få se det i slow motion nu då. Sätt ut dig! Sock med sock. Massepapper. Ja, men sulol! Nu menar inte vi att figgen ofta blir det. Oh. Det blir jag faktiskt. Oh, det blir det faktiskt. 3 av 5 i alla fall. Hej då! Jävla rätt in i väggen. Vilken... ja, men det är det där jag menar! Det är det där jag menar! Jag har framför dig! Ja, men du bara svänger ända mot vänster! Någon har hackat min dator. Jag tror att du hänger på A. Ja. Jag tror han bara hänger. Sluta hänga i ängenfingern. God folk, glöm inte lämna fet nummer upp ifall ni vill se mer GTA här på kanalen. Skriv lite kommentar och prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt. Jävlar! Vad är det för novell han skriver? Jag laddar upp video, sa jag ju! Jag vet, men du behöver inte skriva en novell samtidigt. Kära men det är man skriver saker när man laddar upp, vet du. Vet du? Vet du? Ja. Vet du? Kära Krisippit, det här har jag haft på mitt hjärta väldigt länge. Kära jag har tänkt på en sak. Jag tycker om dina vader. Hej, hej! Och välkomna till GTA! Välkommade smuttrar är ni allihopa. Sicken energi! Mm, wow, ja, hej, hej! Wow, wow, nu ska vi krocka med Whippit! Figgen, hallå, hallå, hallå. Du är så smuts. Smutsig. Smutschwip. Och jäkla vilket stort race. Wow. Klockan softis. Va? Nej, jag väntar tills att... Och du är så tung. Vad tung är jag? Ja. Bror. Helvete vad rädd jag blev. Ja, det var ju meningen. Jajebula. Här är en sån här perfekt krockställe. Jag har lärt mig. Ja, det är inte populärt att krocka så här, för då kommer man inte... idiot! Jag bara undvikte för mycket, så att säga. Du körde utanför vägen. Det känns jävla dumt faktiskt. Jag tänkte så här, nu vill jag inte bli krockad. Det var dumt. Ja, det var det. Istället bara för att fokusera. Såg ganska kul ut i alla fall. Ja, men det bjuder jag på. Kul! Det var det. Jag är ganska rolig så, men... Epic Racer Boy! Va? Epic Racer Boy! Är det... Det är lite sån här nick. Aha. Tror det var jag. Epic Racer Boy 37. 37? Hela racet här. You don't say! Jo då. Vad gör du? Jag skulle vänta in lite. Ja, men fläskmåshål! Ja, men det är inte tillräckligt nära för att vi ska kunna krockas. Det var jävligt nära att jag inte kom över. Så att jag kunde komma bakom dig. Ja, då är det bäst att vi tar en liten paus då nu när du har väntat på mig. Sluta nu, jag ska krocka ut dig. Ta det som första blå! Det var ju därför jag stannade. Jag åkte ut. Ja, jag kraschade så du har nog tid att ta dig. Vadå, krascha spelet menar du? Ja, ja. Sweet. Jävligt roligt. Men har ni inget liksom så här, vad ni märkt att, ja, men är det mycket stunt grejer så kraschar det, eller är vanliga race? Nej, det är bara random. Helt nej, det kan vara liksom du ute i Wagner online också. Ja, det är nog inte på grund av Wagner, figgen. Jo. Nej, nej, tror jag inte. Det är det nämnaren, vet du. Common... Nej, och grejen är att det spelar inte heller någon roll vilket inspelningsprogram jag kör med. Det är det som står i hörnet när man går in i målet, så räknas. Nej. Så nu går inte du in nej. I målet. Nej, det är mina regler. Ja. My god! Stunt Loops Hill hette den här tydligen. Jag har spysmak i munnen. Mm. Oh nej.
Jo. Fan, vad äcklig du är. Nej, det är inte jag som är äcklig, det är munnen. Ja, fast den är ju din. Det är ingen... Jag har varken köpt den eller snott den. Jag har bara... Det var inte jag. Tystnaden som uppstår i GTA. Vad lätt du är, Whippy. Vante. Efter 10 sekunder. Det tråkiga med det är att man får vara med och köra racet i 10 sekunder. Ja, men det var 2 varv och det var rätt långt. Ja, och det var inte ketchup. Det är det inte, för det här är pappermasse och han har inte ketchup i sina race av någon anledning. Jag bettade på det test, där åkte jag ut. Wow! Det höll jag också på att göra, för jag tittade när du åkte ut. Hallå, jag åkte fickan ut. Nej. Den här kurvan var lång. Åh, det var den. Åh, jävligt lång kurva där. Det är lång, Ragge. Va? Det var den sämsta imitationen jag har hört. Ja, det var det. Fy fan, vad dåligt. Det heter inte Ronny och Ragge, inte Leif G.W. Persson och Ragge. Precis. Det hade ju kanske varit ganska kul att sätta i och för sig. Ja, du Ragge. G.W.! Ragga, mannen med svängdörr är ju inte olagligt, så att... Det kan man inte... Du låter som tjackpundare! Du låter inte som GV! Det var en jättedålig GV-härmning också. Fan, det rycker lite där för mig också, kände jag. Ja, det rycker som fan, gör det. Ja, då var det nog inte bara du där då. Nej. Uppenbarligen. Vad skönt. Ja. Ja, alltså, jag var i Leif G.W. Persson då. Så lät jag väl för fan ändå inte, eller? Jag såg det så gutt i mitt huvud. Ta en loopa i röret nu, Soffa. Jag vill inte veta hur han ser ut i ditt huvud. Nej! Kör du ut? Jo, men det var det röret. Ja, det är röret. Är du också här? Nej, jag bara ser... Ja, jag är på samma bana som er. Ja, det får vi lov. Men vad i helvete, så fan. Ja, men softies. Nej. Vad var det här för ljud? Jag försökte hålla mig där, men det gick inte riktigt. Det var Rage click hittade. Whippet has gone offline. Då tar vi lite paus. Jag kommer tvåa. Nej, det gör inte jag, det är nästan. Det var 50 sekunder efter. Var det så där du loopade i röret? Nej. I så fall räknas det inte.